välkomna till Broccolipodden. En podcast som inte handlar om broccoli men med det som Katter sitter och håller på med där. Med mig, generalen Mattias, och vi har en gäst. Vi har faktiskt vår granne, vår neighbor, Katter, eller Hodder. Välkommen till podden. Tack. Och som ni ser så har vi inga papper på bordet, inga sådana här förberedda. De enda papperna det är de som ligger där. Så lite grann från toppen av huvudet, varför är Katter med? Det är för att vi är i Danmark helt enkelt. Det är här vi spelar in podcasten. Och jag är ju semi-dansk nu efter 15 år i Köpenhamn. Det händer lite hela tiden att du växlar över till danska ord och hittar inte ja, den enaste där kommer förstå vad det ska här i, det är mig. För du kommer prata svenska och du snackar danska och ni förstår. Och vi kommer ha lite subtitles. Men ja, låt oss starta. Katter, Mr. Smoking Hagen, Katter, Chillo och så vidare. En personlighet inom den danska cannabisaktivist, föreningsentreprenör, smoker, whatever, miljön. Kan du beskriva lite grann vem du är och hur började din kärleksresa med cannabis? Jo, men jeg hedder Katter, og jeg er bare en happy smoker. Min cannabisrejse begyndte, da jeg var ung, med noget dårlig hash på bongen og en masse kriminelle mennesker. Så fandt jeg hurtigt ud af, at det synes jeg var noget lort. Det burde være lovligt, og at jeg synes, at det skulle foregå på andre måder. Så har jeg bare gjort mine ting siden. Så prøver du at øke kvaliteten på cannabisen og arbejde På aktivistisk? Ja, på begge måder. Ja. Du har også en seed bank, en seed, som er en af de ting, du har arbejdet med sen i forretning, altså i affärsvirksomhed. Kan du ge oss en line från liksom hvordan, när du var ung, Christiania var ett special place. Svenskarna älskade att komma till Christiania. Kan du beskriva hur det var när du var? Ja, men jeg var vel heldig at komme i Christiania i en periode der i slut 90'erne, hvor at, der ikke var så meget politi. 90-talet? Nej, ja. Jeg er 45 år, så på Christiania der var jeg 13 år første gang, 93 måske. Okay. At jeg var derude. Og det var et hyggeligt sted, altså i forhold til, at der var ikke politirazzia. Det var stadig et voldsomt sted med vold og kriminalitet og drab, men det var da hyggeligt, når politiet ikke var der, og folk ikke bankede hinanden. Med hunder som sprang løs stadig brændt. Ja, der var mange hunde, de var fede. Altså, og det var med at løbe. Och då fanns det stadigt. Jag är uppvuxen i Landskrona. Det är cirka lika långt från Christiania som du är uppvuxen i Hillerød. I Hillerød? Jeg har aldrig boet i Hillerød. Inte Hillerød, vad heter det? Var är du från? Hvor er jeg fra? Jamen, jeg har boet mange steder, men jeg er fra Amager. Från Amager, jag skulle till Hillerød, för du sa du har bott där. Jeg har ikke boet i Hillerød. Nej. Godt. Desværre. Det må være nogle andre, du har tænkt noget. Ja, måske. Det er der CBD, man glemmer, når man... Ja, det er så må det være. Men okay, fortæl videre om den ja, men det var hyggeligt. Det var da en hyggelig tid med hip-hop-koncerter, reggae-koncerter og et Pusher Street med energi. Ja. Så hvis man var promoter, eller iværksætter, eller havde nogle idéer til projekter, så var Pusher Street et sted, man kunne gå ud. Og der kom klædtøj der fra Arles for eksempel. Ja, der kom alt muligt. Natasha, den danske... Nej, jeg vil ikke sige, at Natasha kom fra Pusher Street. Det skal de ikke have kredit for. Men der kom penge fra Pusher Street. Så hvis Natasha manglede penge til et eller andet, så kunne hun måske... For nogle investering? Ja, for ett litet sponsorat på 10 gram hash eller sånt. Men det var rätt mycket olika kvaliteter och olika slags hasch och weed och sånt där på den tiden också. Det har väl också förändrats över tid.
Der synes jeg, i gamle dage, der var markedet fantastisk på Ja. Christiania. Cannabis. Der har altid været dårlig hash, men det var bare hash. Mange forskellige. Det var ikke THC. Mange olika slags dårligt. HHC og alt muligt. Du kan få god kvalitet og billig kvalitet, og vi ved jo alle sammen, at god gammeldags Marok hash, det var fantastisk kvalitet. Så jeg vil sige, for kulturlivet og for cannabisnydere og for aktivister og iværksættere og sådan noget, der var Christiania fantastisk i 90'erne og 0'erne. Og så mistede Pusher Street sin energi, og så blev det bare til et neighborhood, ligesom alt andet. Og det er sikkert pisse hyggeligt at bo derude. Ja, men det var en stor förändring som hände från slutet av 90-talet. Jag är också uppvuxen i Landskrona. Innan bron byggdes så gick det båt över, då tog man båten en gång när man fick studiebidrag, så 2000 kronor. Båten över, köpte ett reggae-album nere hos Lars, Hyde Park, någon häs och så bara, paradiset på en Life is svenska. good. 90-talet. Det var mega fedt. Ja, det var... Jeg synes, alting var fedt. Man blev ung. Ja, men altså... Allting var bättre förr. Det var en fed by i København. København er stadig en dejlig by, men tiden ændrer sig selvfølgelig, ikke? Men om man tänker från 90-talet och vad vi är idag, vad har hänt på vägen eller på resan? Alltså rent så här i samhället och... Jeg synes, København er blevet meget ren. Ja. Og meget clean, og meget sådan, klokken 6, så spiser vi, og klokken 7 skal vi sove, og klokken 11 til klokken 4 er vi på arbejde. Det har hänt en folkutflyttning från arbetarklass i liksom Nörrebro och så vidare. Så har flyttat in folk För det känns från ändå, Jylland med pengar om liksom. man nu tänker att vi svenskar som kommer till Köpenhamn har liksom man känner sig mer fri och man känner sig mer så. Det är mycket mer accepterat med cannabis och allting är mycket lättare kring cannabisfrågan över Köpenhamn jämfört med att bara åka över till Malmö. En stor skillnad. Men är det inte så också i Danmark att det är forskel med Köpenhamn och Danmark i förhållande till... Måske lidt. Altså, det ved jeg ikke. Måske er jeg en voksen mand, eller måske ser jeg frygtelig ud, fordi jeg ligner en indvandrer eller et eller andet, men jeg synes, at jeg kan ryge joints i Danmark overalt. Ja. Der er ikke. Folk er ligeglade, om du ryger en joint i Aarhus eller i København. Jeg tror bare, det handler om, at du ikke ryger dem ind i hovedet, og at du respekterer dine omgivelser og sådan noget. Det er rimligt for folk. Så ved jeg godt, i Sverige, så er der måske nogen, der er mere konservative, bliver chokeret. Du rører. Du ryger, ja, præcis. For jeg smager. Ja, men det synes jeg, det er den oplevelse, jeg har i Sverige. Hvis du ryger en joint i Stockholm, så er der nogen, der gerne vil smage. Og bare politiet ikke ser det, så er alle ligeglade. Ja, jo. Altså, jeg har boet på mange hoteller i Stockholm, så går du ud og ryger en joint om natten ude foran, og sådan noget. Der er ikke nogen, der siger noget. Så, Nu har du också medicinsk cannabis, precis som fri fra fängelsekort. Man må gärna stå utanför sin hotellobby och röja. Ja. Är det en del av aktivismen syns det också att pröva och rycken för normalisering med medicinsk cannabis? Och... det tror jeg, det er. Ja. Altså, det tror jeg, det er. Men, og nogle gange tror jeg, man ryger bare for at ryge. Sådan, look at me, I'm smoking weed, I'm so rebellious. Och när det helt blir lagligt och det blir medicinskt så blir den där rebelltingen försvinner. Det är lite synd. Så ryger vi cigaretter. Look at me. Batman, real Batman. Smoking nicotine. Okej. Ja, det är det som blir det nya. Ungdomarna imorgon. De kommer så här röka en cigarett för att verka liksom lite rebeller. Ja, precis. Det var liksom vi gjorde jo. Ja. Så. Okej, men tillbaks. Du upptäcker cannabis i ganska ung ålder. Och fått någon slags passionerat förhållande till den här örten. Och du har lite business mind. Vad börjar det? Är det konserter och arrangemang? Eller vad kommer det
drivet ifrån? Det ved jeg ikke. Det er nok min familie, mine gener at lave business. Ja. Men cannabis er min business. Og det har det været i næsten 30 år. Og 30 års tid, ja. ja, så har vi haft coffee shop, og vi har haft grow shop. Coffee shop, berätta om det. Det är en ganska intressant historia. Du öppnade ganska nära tätt på här. Ja. 2 streets. Kan du förklara vad du gjorde? Jeg lejede en gammel bank og indrettede en coffee shop og lavede et Det må man ikke. Nej. Så, man må heller ikke sniffe kokain. Det må man heller ikke. Så. Men jeg lejede en gammel bank, indrettede en coffee shop, lavede et grow i kælderen og sagde, sådan kan man også. Så har vi en coffee shop. Ja, og så var formålet ligesom at vise, at hey, og ikke noget ondt ord om Pusher Street, for jeg har al respekt for folk, der sælger hash lige meget, hvordan de gør det. Men vi åbnede et sted, der ligesom skulle vise, at hey, man kan producere cannabis og forhandle cannabis, uden at man behøver at slås. Så åbnede vi en coffee shop, og så kom folk ind, og det var meget provokerende og kontroversielt, fordi der var ikke noget... Hvornår var det? 2012. Ja. Okay. 14 år siden. Og der kunne man bare gå ind fra gaden, kigge på menuen, købe en joint, sætte sig og ryge. Og så kom politiet og sagde, hvad ryger du? Nu er der lukket for i kveld. Så, okay. Next day. Start igen. Og så gjorde vi det i halvandet år. I halvandet år? Ja. 1,5 år? Ja, 1,5 år. Det är rätt lång tid ändå utan att myndigheter kommer in och liksom verkligen... Du hade störst problem med livsmedelskontroll för det var... Nej, jeg havde det største problem med Carsten Lauritsen, den danske politiker, tidligere politiker. Okay. Han var skatteminister, og han boede i samme hus. Så han var det største problem. Og så blev presset fra politiet på min udlejer. Jeg lejer og betaler leje. Ja. Så presset fra politiet på min udlejer blev meget stort. Ja. Og politiet kom mindst hver måned og lavede en razzia, konfiskerede lidt røg og sådan noget. Så det var meget dyrt. Det var meget dyrt at det coffee shop. Og efter 1,5 år, så måtte jeg sige, okay, stop. Opsige lejemålet. Gå konkurs. Okay. Men du hade grow, alltså i källaren? Ja. Och den var ju ständigt igång? Ja. Det blev mindre med tiden. Men... De tog extra. Nej, de tog aldrig nogen planter. Okej. Och sen efter det så om SIDS också, genetik. Nej, sen efter det tog jeg i fængsel. Så tog du Så fick man ta sitt straff? Ja. Så Okej. i fængsel. Ja. Men det var den butiken som fick dig till att åka i fängelse? Ja, det var det. Det var det. Okej. Så var jeg i fængsel og Lång tid? 7 måneder. Ja, okej. Det var ikke lang tid. De är snälla i Danmark. Ja. Tiden går hurtigt altid. Men 7 måneder i fængsel og så ud og op på hesten og producere frø og rode med genetik og dyrke god weed. Og, så blev medicinsk cannabis lovligt i Danmark. När var det? 2018. Okay. Og så fik jeg adgang til grows, som lovligt kunne producere cannabis. Ja. Hvor jeg måtte gå og lugte. De synes jo, jeg var en ekspert. Ja. Så hey, kom bare til vores grow. Hvad synes du om vores planter? Ikke? Og så, det er fedt. Og så med tiden fik jeg lov til også at få produceret frø, få udvalgt noget genetik, samarbejde med nogle af dem om at producere nye strains. Ja, det är fint. Og så er det blevet til Fat Beans. Som ett ganska stort brand som du nu har i samarbete med Sensi Seeds. Yes, sir. Som ni ejer det Ja, 50-50. Sensi Seeds står for distributionen og forhandlingen, og jeg står for udvikling. Fett. Ja, det er super Det fedt. är major, verkligen ju. Ett av världens största
seed companies med rötter som de flesta som lyssnar på podden känner till. Men ändå ganska fett att komma igång från tonårstiden och liksom se vad din resa har gått, vad du är idag. Det har ändå hänt mycket på vägen. Ja, der er sket rigtig meget. Ja. Det har været super fedt. Ja. Cannabismesser, og vi har holdt cannabismesser, tre cannabismesser, og vi har North Grow till exempel. North Grow i Bella Center, og i Herning, og i Lokomotivværkstedet. Så vi har holdt cannabismesser i de 3 mest etablerede venues, og vist, at hey, det kan godt være, det er ulovligt, men vi må ryge her, vi må forhandle her, og vi må fucking gøre alt her. Ja. Og på ingen af de 3 messer var der politi. Nej, det är också fett. Og ingen raid, eller ingen anholdelser, eller ingen bøder, eller bare... Det känns som det finns en lite pragmatisk förhållning från dansk politik. Ja, det är 2026. Hvis det virker, Cannabis så är virker normalt. det. Och hvis vi kan hålla det borta från gatorna så är det fint. Ja. Så det är någonting jag upplever. Jag har ju svårt att se att det där skulle fungera i Sverige. Alltså jag tror inte man hade kunnat göra samma resa liksom, och ha de här cannabismässor och på det viset. Jag tror att Alltså jag vet inte. Det tror jeg godt, man kan. Jag tror man... Alltså, jag tror man har inte provat tillräckligt. Vem ska göra det? Ja, vem ska göra det? Nu gör vi Hampafestivalen. Det är inte alls samma grej, men ändå. Det har varit politik, de går omkring, de syns det är hyggligt, de tar igen. Det är inga problem. Och det handlar om att flytta fram, ta sina rättigheter. Ja. Och vara beredd, när man gör civil olydnad, så får man vara beredd att sitta tiden. Ja. Ta straffet som kommer. Som vi Jeg snackar tror, om. problemet i Sverige er, at du kan arrangere en demonstration for cannabis i Stockholm, men du er alene. Ja. Det är ingen som Du vågar får vara 20 personer med dig. Ja. Og folk de er meget stigmatiserede. Ja, men så- Ingen på mit job må vide, at jeg ryger hash. Nej. Ingen i min familie må vide, at jeg ryger hash. Skulle jeg gå på gaden og ryge hash? Fuck you. För vi snackade om 90-talet innan och 2000-talet. De Global Marijuana March som var då. Ja. Det var ju någon spektakel. Det var ju gigantiska... Ja. I Sverige? Nej, här i København. Ja, men nu snakker vi jo lige om Sverige. Jo, fordi jo, der er men Global jämfört Marijuana så March, tar 2 vi inte i mennesker. Sverige. Det finns en... Der går 2 mennesker. Ja. Nu går vi en tur og ryger en joint. Det er 5. maj. Det var enstaka personer som har prövat Angela. Du mötte Angela. Ja, för selvfølgelig. exempel. Rest in peace, man. Hon förprövade verkligen. Och där finns såklart aktivister i Sverige som tör att ställa sig in the front line. Men det ska vara... You need to build vad ska vi säga, en massa, en critical mass. När folk tör, okej, de tör så tör jag också. Ja. Præcis. Men är det något annat? Har du någon sån spännande mässa, någonting på gång? Eller det är liksom fokus på din nya klubb? Ja, altså fokus har jo været på klubben i lang tid nu. Ja. Og på at få den startet i gang. Og med klubben og med medlemskabet og med netværket, så har vi ligesom en bedre base for at lave en cannabismesse igen. Ja. Eller for at lave nogle cool events. Ja. Koncerter for cannabisrygere og sådan noget. Så det kommer kanske någonting 2027 då? Ja, det går helt amok nu. Ja. Det är lite intressant att nämna. Det handlar om att bygga community, eller hur? Lite som vi prövar göra, Ja, fast vi gör det över en podcast och en Hampafestival och whatever. Men det är det handlar om om man vill kunna stå stadigt i cannabis. För vi får inte göra reklam, det är grey zone, det är liksom, och man vill också... We're not in it for the money. Det är klart man ska leva på det. Men det handlar om att normalisera och det handlar om att skapa den här community. Ja. Det ska vara en vibe i det. Altså, Ja, det behöver inte vara våldsamt. Det är precis som du är inne på. Man kan göra det, man kan jobba med cannabis utan att det ska vara gäng. ja, det kan man sagtens. Ja. Det kan man sagtens. Det er bare at købe sin egen hash og sælge Ja. den. Og så ringe til politiet, hvis man får ballade med nogen. Ja. Hvad hedder det? Men
Men altså, vi satser meget på Berlin og Mary Jane-messen, som er verdens største cannabis-event. Og der har jeg været med fra dag 1, og den messe er vokset, og vores engagement er vokset, ikke? Så i år, der tager vi til Berlin med den amerikanske rapper Redman, og vi laver bowlingkonkurrencer, koncerter og smokeouts, og i København laver vi også med Redman og Exhibit og en masse. Altså prøve at skabe noget kulturliv og se, det er ikke kun dig, der ryger weed, der er også mange af de her stjerner, der ryger weed, og de kommer ned i klubben og medlemmer ligesom alle de andre. Man kan møde dem der. Og låter kulturen växa. Ja. Og så holde en masse events i Pumpehuset lige heroppe, som er naboer. Ja, det är fett. Vi har snackat om att slå ihop våra påsar och bjuda över lite svenskar på någon broccolifest och göra något event. Får ni hålla utkik efter någonting, bygga kulturen över bron lite grann. Har du några svenska medlemmar i klubben? Ja, vi har, jeg ved ikke hvor mange, men jeg skulle til at sige, ja, vi har mange medlemmer fra Sverige. Men vi har en del medlemmer fra Sverige, det ved jeg da. Jeg har ikke noget tal på det. Men du har nämnt cirka 800 medlemmar. Ja, 1000 medlemmer. Ja, det är fett. Det är en bra förening. Ja, det går hurtigt. Det gør det sgu. Det er folk fra Italien og Spanien og Danmark og USA og Frankrig og Sverige. Vi ska snart gå över och snacka lite grann. Vi kan ändå börja lite grann kring det där, för det är superintressant. Det är en av anledningarna till att vi har överkatt. Det är ju ett banbrytande projekt och jävligt ballsy idé och innanför lagens ramar i Sverige, så det hade funkat. Man hade kunnat göra samma sak i Sverige. Men vem skulle komma på idén och göra det? Det är en lounge i Sverige. Det är klart man kan göra. Det är klart man kan. Altså, all it takes is 2 people. Men problemet er, at man skal finde en udlejer, som siger, at okay, du må gerne ryge cannabis, bare jeg ikke får nogen problemer med andre lejere. Ja, altså, der må ikke lugte for meget af hash. Når cannabis er lovligt medicinsk, så må der jo godt lugte. For det er jo lovligt. Så bare ikke genere nogen. Så i Sverige, altså 10 patienter med et rum, hvor de har ventilation, og hvor de bruger deres medicinske cannabis sammen. Det er 1000% lovligt, og 1000% noget, man ikke kan fuck med. Og jeg tror ikke, politiet vil fuck med det. Men hvis de tror, at der sidder en og sælger hash, så kan de jo komme ned og lige få det bekræftet eller bekræftet, ikke? Præcis. Men gør det under de rigtige rammer og sådan noget. Så i Danmark, så hur många patienter är det som har medicinsk cannabis? Omkring 8.000. Okej, så det är ganska många. I Sverige är vi bara 3-4 tusen. Ja, så jag tror det är någon. Det er ikke så mange mennesker i Sverige. Det är dubbelt så många här. Så vidt er de ikke til at ryge. Och hur många cannabispatienter finns i Köpenhamn? Det är väl det också, om man tittar på Sverige så är det ett långt land. Jeg tror bare, det er power in numbers. Åbenbart ikke. Nej, vi får jobba på det. Det handlar om, alltså, det är inga kliniker som... Det är inte... Det finns ingen cannabisförsöksförordning som det finns i Danmark som nu är etablerad, och det är lättare att skriva ut cannabis i Danmark. Men potentiellt så skulle en svensk klinik som det har ju funnits liksom alltid från Sapphire också till, som är jättebra, och sen finns det andra kliniker som har varit lite mer bara go. Som har skrivit ut fler recept. Men har hamnat i myndigheternas lupp och inte haft tillräckligt på benen. Men det finns utrymme för att starta upp. Om du har något på benen och kan skriva ut recept, så skulle vi borde ju ha då, med siffrorna borde vi ha 16 000
patienter i Sverige om vi skulle vara på Ja, samma precis, nivå. precis. Så det är 10 000 patienter minst till som ska ha cannabis i Sverige. Det er jo det. Och en bra klinik i Malmö vi kan starta upp. Ja, altså, det er jo en god business case for en læge. Men jeg ved ikke, hvad der er galt med svenske læger. At De har väl som alla andra läkare, vad har de 7 års utbildning och så ska de... Jo, men du har 10.000 patienter. Ja, sätta det är karriär. business är det. Ja. Som betaler, hvad koster en konsultation i svenske kroner? 2014. 500.000? Vadå? Nej. 2000, 3000 Jag tror svenska. att ett möte, första möte är typ så här 1800. Sen är det uppföljningsmöte var 3 månad, 1600. Ja. Så det är rimligt billigt. Alltså, Det er billigere end en bøde. Överkomligt. Det er jo billigere end en bøde. Ja, det. Det är billigare. Och så är det i Sverige högkostnadsskydd också, så när du väl får medicinsk cannabis så är den gratis för dig. Ja, og du må have 50 gram. Ja. I Danmark må have 30 gram. Och vi får farmgas. Ja, det är också där. Så sikke en lounge, man kunne have i Sverige. Oj, 10 oj, oj. medlemmer, det er 500 gram. Så kan man bare smide det på bordet. Og en smoker. Lovlig smoker. Gratis cannabis. Vilken härlig dag. Tusind tak til alle svenskerdemokraterne. Sverigesdemokraterne. Er det ikke dem, der har betalt din cannabis? Ja, Ja. jag vet inte. 20% av den. Ja, precis. Ja, jeg troede, det var dem, der betalte skat og drev Sverige. Nej, det tror jag inte. Jag tror de har... Det kan jag ha ingen statistik på. Men jag tror det ligger ganska jämnt över partilinjen. Skatt, intäkt. Men det är ju en stor skillnad jämfört med i Danmark. Fast det är ändå rimligt billigt i Danmark. Du har en tillskudd de första 20 000 så får man halva priset. Jo, altså du bruger 2.000 om måneden. Ja. Hvis du vil hente alle dine 30 okay, gram, okay. 30 gram, det må man få max i Danmark, ikke? Okej. Och du blir 2 000 på ett år. I Sverige. Ja. Kan du så ikke se, at i Sverige burde der jo ligesom være meget mere traction? Jo. Og mange flere Det patienter. borde vara danskar som åker ut till Sverige Ja. för att få receptet som framkom. Alltså, Men jag tänker på, det är väl också skillnad rent. Alltså, i Danmark är det väl också lättare. Det är väl inte bara smärta? Eller? Og det er stort set kun smerter. Det är kun, okej. Det er det. en eller annan läkare som har skrivit ut lite grann för... ADHD. Ja, precis. Ja, der er det tit både smerter og ADHD. För det är ju i Sverige så är det bara nervsmärta som du kan få blomma. Præcis. Men alle kan jo have nervesmerter. Ja, alla. De flesta har ju nervsmärta. Mer eller mindre. Allas nerver smärtar ju ibland. Yeah, I mean, hey bro, just jump in front of a car and go to the doctor. Altså, Men okej, jag syns vi går. Vi är ju här och när jag flyttade in här på Studiesträde i Pisserennen så gick jag ner och knackade på din dörr. Du hade en butik runt hörnet där. Så nu är det stängt precis. nej, nu er den ved at blive renoveret. Den renoveras. Ja, så vi kan Folk åbne kommer endnu och en får klub. det efter. Ja, okej. Men det med headshop med odlingsgrejer och guldpapper och bångar och seeds och weeds och allt möjligt. Ja, Vad man kan det tänka chiller. sig. Chiller. Chillo. Sen öppnade jag en liten butik här. Och sen så kom det en butik till där borta. Ja. Och nu har du öppnat Social Club. Ja. Det håller på att utvecklas till någonting... Cannabiskvarteret. Ja, det har det altid været. Ja, det här Det har är... altid været smokerspot. Ja. Sen Alice hade butiken här också. Altid. Ja, så är det. Altså, vi har haft Chilo i 20 år, ikke? Okej. Så det er mange år. Och innan dess hade han Soma. Ja, men Soma, det er jo langt væk. Ja. Langt væk. Ja. Det var oppe i Wackendorfstræde, i Købmarkedet, og det var ikke en weed shop, det var en mushroom og psychedelic shop. Ikke? Ja. Det er 30 år siden, bro. Min første 1 million kroner tjente jeg i Soma. Hente svampe på Roskilde Festival. Ja, svampe. Så det var en god tid. Men i dag, og altid har København været ret ganja-friendly, og især herinde. Du har mange diskoteker herinde, du har mange ting, der er værre end folk, der ryger en joint. Og så har du også fede hippier, og
Men kan man säga att stigmatiseringen har blivit bättre i övriga Danmark? Ja, 100%. Ja. Ja. Altså, du kan aldrig cannabismæssigt i Herning, når politiet kommer. Okay. Herning är motsvarigheten. Det är 6 år sedan. i Jönköping i Sverige. Ja, okej. Så, Ja, men det är ändå fett och rör ändå på sig liksom, att det händer saker i hela landet. Liksom. ja. Och det menar Köpenhamn har alltid känt som att det är rimligt accepterat. Köpenhamn är en del, det är danska kulturen med jämfört med Holland. Nu tror jeg, at du skal tage til Viborg for at købe hash. Ja, okej. Altså, Esbjerg. Ja, Du vil købe hash i Esbjerg. Ska vi rulla över till Ja, har I recept? Smokenhagen? Jag har recept. Du har recept? Ja, men så må I i gang. Allt bara rulla. Allt rulla. Kom igen. Den kan vi läsa från här från Sundhetsministeriet. Det är fett. Ja, goddag. Goddag. Vi tänkte vi skulle utrymma för att komma på besök inför socialklubben och röka lite medicin. Ja, tak. Hvad er det for noget? Jag är ny. Du er ny. Ja. Shit. Shit. Det tar lång Vi tid. er fuld. Är ni full? Vi kan ikke tage nye medlemmer. Men... Kun hvis man har en recept. men jag har sett... Har du det? Jag har sett... Okay. Ja. Jamen, så må du... Jag har sett på Snärtebusset faktiskt som... Okay. Och du har en svensk recept. Ja, vi Svensk recept. Ja, vi tager alle recepter. Og smalle på cards. Okej. Så trykker jeg lige på knappen, så I kan komme ind. Äckligt. Så kan I komme ind og se, hvad der foregår her. Wow. Clean. Okej. Skandinaviens första medical social club. Ja, tak. Håller på att öppnas. Normalt är här fullt med folk som sitter och samtalar och hygger sig. Ja, men det är fett att någon sån Fan på här kaffe. enkel liten mäckbricka. Yes sir. Nice. Vad är det vi säger? Jamen, det er vores lounge. Ja. Og så har vi en lille scene til Comedy Night. Og vi laver forskellige events, bogreceptioner. Men uanset om man kommer til København som hashryger, eller man bare er nysgerrig og vil ryge noget hash, så synes jeg, at man skal have en oplevelse af at ryge rigtig hash. Og ikke at gå på Christiania, eller på Snapchat, eller Nej, helt säkert. til HCA fra en kiosk, eller... Altså, det er bare fucking... What a shame. I went to Copenhagen and it sucked. Altså, det Men jeg vad är forstår, det at bästa? Det kan vara forskellen på en fantastisk upplevelse av Ja. Köpenhamn. Ja. visst. Altså, det... Vem är de mesta turister? Var kommer de från? Är det USA eller är det Europa? Det är så. Det er simpelthen som helst. Det kan være kinesere, inder, og israeler, Och alla vill Amerikanere. röga. Ja, alle vil der ryge. Og i nogle af de lande, der ryger de jo altså, mere end her, og i de lande er det jo lovligt, og i de lande er det normalt, og så tager man på ferie til open-minded, wonderful Copenhagen, og så Christiania er bare et fucking dump, hvor man ikke kan købe noget højt, og så, ja. Finns det med på Google Maps? Ja, selvfølgelig. Cannabisklub. Selvfølgelig. Så det kan jeg mærke, at turister, fordi det gør jeg jo selv som turist, Ja, precis. tager til... Räknas svenskar som turister? Jamen, det er der jo også, men altså, hvis du drar til et andet land, så... men... Hvis du går på... Du kan næsten altid finde en som mig i en anden storby på Google Maps. Og så skriver du cannabis, så kan der godt dukke nogle ting op, nogle gode hints til at det kan jeg kontakte, eller det kan jeg kontakte, eller det er på Google Maps.
Det är inte på dark web eller ett eller annat Nej, Reddit precis. eller sånt där. Så folk, dels är det turister, dels är det så här. Sen det saknas ju i det moderna samfundet, i samhället, en mötesplats där man kan få sitta i lugn och ro utan att förväntas konsumera en massa köpcenter eller att man ska skriva under på någon kirke eller i någon whatever. Det är ganska neutralt, i alla fall för oss att komma och sitta så här. Ja, nej, någon politisk agenda eller det var no bullshit. Ja. Altså, og hygge. Det er det, vi gerne vil, ikke? Og vi har bortvist 2 medlemmer. Om man tänker Ja, den, okej. 2 medlemmar av 1000 som du har fått kasta ut. Ja. Okej. En, han spiste piller, og vil gerne snakke om sine piller ude her. Gärna dela ut sina piller med kanske. Ja, og en anden en, han var bare, der var nogle piger, som var utrygge, og Ja, okej. en sagde, han havde været stalker, og Ja. så var sådan, hey, altså, så Väck der skal med ikke være utryghed her, der skal ikke være shady typer her. Det er bare hyggeligt, ikke? Ja, det är klart. Men det er kun 2 ud af 1000. men vad tror du är en modell för en legalisering att köra den här social, som i Tyskland, som i Tyskland? Att det är ett steg på vägen. Altså, det eneste, du kan sammenligne det med, det er Spanien. Ja. Ja, okej. Og det synes jeg, det er, fordi, som vi sagde før, så har pisseretten, det har altid været en ganja-hud. Og du har altid røget over det hele. Over det hele. Og i mangel af bedre. Ja, men i mangel af bedre. Ja. Du har altid gået ud af din butik, fordi altså mange af butikspersonalet eller ejerne, de ryger også her. Ja, det duftar av weed. Og de kan ikke ryge i deres butik. Det er jo... Så folk står på gaden. Så de går ud på gaden og ryger. Og den port, vi har her ved siden af os, har været en rygeklub i 5-10 år. Fordi folk går ud fra Alice, folk går ud fra Atlas Bar, folk går ud ned fra Amigo Bar. Hvis det regner, så ryger man i den port. Ja, så Og lukter det det stikker. regner tit i Danmark, så den port, der er blevet røget millioner af joints. Ja. Og folk er ligeglade. Folk tolererer det og accepterer det. Men jeg tror, de er lykkelige nu. For nu er der en klub. Ja. Og nu kan alle dem, der røg ud på vejen før, bare gå ind her og ryge. Og så skal der ikke stå nogen og ryge foran din café. Der er ikke nogen, der skal stå og ryge foran din butik. Nej. Jeg har tit siddet foran Evans butik. Der er en bænk og en stol. Ja. Eller et bord og en stol. Så sætter man sig der med sin joint. Ryger sin joint. Solen skinner måske 2 minutter, inden det regner. Og jeg tænker, det er normalt. Men det kan jo godt være, at frisøren ved siden af Ivan er træt af det. Ja. Nu går vi herind. Så tror jeg faktisk, at nabolaget er blevet lidt glad for, at okay, i hvert fald jeg ikke sidder og ryger alle vejene mere. Nu er jeg forsvundet. Nu går jeg indenfor. Nu ryger jeg her. Nu har jeg lavet regler. No smoking in the street. No smoking in the neighborhood. No smoking in the... Du ved ikke? Altså, Man måste gå in här. Men det är väl också fett för konsumenten att kunna komma innanför och köpa sig en dricka eller en kaffe eller whatever. Ja, du skal ikke stå og... Nu har jeg ikke så mange butiksmedlemmer endnu, men altså... Du er også mere diskret. Ja, för sen om det är lovligt så är det ständigt stigmatiserat. Ja. Om det man Jeg vil ikke shoppe i hendes butik, for jeg så hende ryge en joint på vejen. Okay. Så kan hun gemme sig herinde. Ja. Men jeg tror, at altså, hvis cannabis skal være en del af samfundet, hvis cannabis skal være noget, folk tolererer og accepterer, så er det nok meget godt, at vi rykker ind i nogle miljøer, hvor man kan bruge det privat, at det ikke er åbenlyst. Og du kan ikke bare komme ind og købe hash. Du skal være medlem, og du skal have en recept her for at blive medlem. Har du någon som folk kan lämna in sin med om de inte vill ha den med sig? Du kan ha en sån medlems-stash liksom. Medlemsstash. Skal vi se, om der er noget i medlemsstash? Ja, Skal vi tage det frem?
Ska du inte ha en liten sån big up yourself? Först med glida här då. Glida över pokalen. Jeg lavede den her, og tænkte, nej, ingen kommer at bruge det. Folk skriver sitt nummer på. Ja, jeg tænkte, ingen kommer at bruge det. Det märks. Ingen kommer at bruge det. Samme aften, så var det helt fuldt. Okej. Og nu er det blevet til 2. Og... Det är inte så mig det där. Nej, men det er stadig. Altså her der er nok til, at han fik problemer i Malmø. Ja. Så, og her er det svenske medlemmer. Det är svenska vänner. Det er svenskerne. Smart. Jeg bor i Malmø, jeg kommer efter job, når jeg jobber, smider min medicin. Ja, det är helt perfekt. Og selvom jeg må rejse med min medicin, fuck, det gider jeg Det ikke. tar tid. Jeg har lidt derhjemme, og jeg har lidt i klubben. Ja. Og så skal jeg ikke bringe noget mere op på grænsen hver dag. Ring for a kiss. Okej, så Så ja, medlem. folk skriver sina nummer på. Kan vi filma lite grann på det där så ni får sådana här tips på det? 378. Vad får vi för nummer? Jag skulle ju tagit något av de första. Jag skulle 420. Long term. Jag var patient nummer 2 här i alla fall på den. Ja. Men 2 gange har vi haft Comedy Night, og det har været fedt. Ja, okej. Nu prøver vi at bringe Mills har sponsoreret, så vi får en bartender, som kommer med... Den her gang bliver det rom og whisky, og så er der rom og whisky flot. Og så drikker vi rom og whisky i en times tid. Okej. Før comedy, så håber jeg, at det bliver Lite bilder. lettere stemning. Ja. Måske, ikke? Alltså, men utmärkt. Nogle gange er alkohol altså okay. Så, med måde, comedy night, 2-3 drinks. Jeg er ikke vant til at drikke 3 drinks, så er jeg in the mood. Og så løsner man lidt op, og så griner man lidt. Hvis der bare sidder 15 mennesker og ryger hash. Men du säljer du öl och sånt annars eller normalt? Men vi sælger ingenting. Når du er medlem, er tingene jo en del af dit Kan du medlem. förklara hur det fungerar? Ni säljer inte det, alltså man köper, man är medlem. Man er medlem, Man kan lägga in man kan donere til huslejen. Ja. Og når du donerer til huslejen, så kan du bare drikke øl, eller Okej. drikke en Faxe-kondi. Ja, det är fett. Okay. Så är det alla rullar och röjer. Det är inte så att det är någon som lånar din vulkan. Der er folk, der vaporizer, og folk har deres egen vape, så der er ikke nogen, der har brugt den endnu. Okej. Vad är det här för någonting du har här? Nu må du blära. Jamen det er jo nogle af de awards, vi har vundet med Fat Beans genetik. Yes. Okej. Og Fat Beans, det var vores frøfirma. Og så har jeg været ude til Cannabis Cups med hash og med blomst og med rosin og Fett. Det är en fett community kring hela den scenen. Ja, vi har en hollandsk kop, som kommer og holder en kop her. Ja. Homegrown. Du gjorde egna, som när du gjorde någon plaketter för något år sedan. Du hade med det. Med lasergravering. Ja, præcis. De laver en kop i Danmark i juni, og en i Tyskland, en i Spanien, og så en finale i Holland. Så hvis man vinder her, så vinder man... Som Man Eurovision. vinder en lille trofæ, men så vinder man også en billet til Holland og en entry der. Ja, det är fett. Så det gør vi i juni måned. Så det er fedt. Og det, Och der, det är grown och det är extract och hash och allt möjligt. ja, det bliver blomst, rice, rosin og hash. Okej. 20% CBD, så vil det jo være interessant blomst. Og Du tar de Fat Beans CBD. Vi har fått lite sitt från katter som CBD. Ja, Och precis. några är klassiska CBD-genetik. Några är mer sådana 50-50 Ja. THC. det er sindssygt god Så det blir giveaways till de som beställer i butiken. All right. Eller i, Nice. Jeg tror, at du kan dyrke en CBD og tage på Cannabis Cup og vinde. Hvis det er en CBD THC strain, homegrown. Wow, det er en god effekt. Og det kan være helt fantastisk højt. Og Jag får lite olika man ska bedöma i en cannabisklubb.
tävling. Alltså då... Ja, der er bare 50 slags runs. Ja. Och folk är alligevel superskeptiska sen tidigare, så får de en mix. Hvis du vil vinde en Cannabis Cup, så skal du komme med god weed, som ikke er runs. Ja, precis. Så har du en stor chance. Ja. Så du kæmpe chance. Men det är några danskar, du har vunnit en hel del där också. Men det är inte så mycket svenska genetiker som är ute. Nej, det känns inte så. Men danskarna ligger lite före när det kommer till att hämta igång. Ja, men jeg tror, at altså, også i Danmark er der mange, som producerer cannabis, som ikke vil have nogen opmærksomhed. Ja. Og det er en mand, som har 2 planter, så der er ikke noget kæmpe grow. Det var 2 planter og zero attention. Og det stigma findes stadig blandt dem, der dyrker cannabis. Ja. Fordi de er bange for at blive fanget og miste deres grow og sådan noget, ikke? Så de tager ikke på kop, og de tager ikke ud, og hvis du skal på kop i et andet land, så skal du jo rejse med din cannabis. Nice. Ja, men så det, okej, svenska är välkomna. Har man recept så blir man medlem. Är man turist så kan man få komma in och titta lite grann. Då kan man ändå passa på att besöka Generalens handapparat över. Som också öppnar nu klockan 11. Så vi, vi behöver rulla in. Jag ser att du matchar snyggt här idag. Ja. Så bra. Lean for a kiss. Yes. Goda är bra. Trevliga grannar. Vi har det bra här på Studiestöd. Det är trevliga stämningar. Hur del av inre Köpenhamn. Det är väldigt centralt. Det är liksom Rådhustorget där, Norrport där, mitt i byn. Ja. 7 minuters promenad från stationen, typ. Ja, du vet hur det är. Musik også. Follow the smell. Precis. Ja, exakt. Vad kommer det? Ja. Vi vill bjuda in lyssnarna att komma förbi och kolla in Smokenhagen. Det är det man skriver på Google Maps. På Google Maps, Smokenhagen Social. Ja. Og er man svensker med jeres blessing, så må man gerne lige gå ind og kigge, hvis man er nysgerrig. Nyfiken. Ja, det är klart. Nyfiken ska man vara. Det där var Broccolipodden, en podcast som inte handlar om broccoli, med Generalen, Mattias och Katter den här gången. Her har vi bare broccoli. Yes. Så